Men hallå och välkomna tillbaka till årets julkalender. Dagens lucka handlar om hållbar konsumtion och produktion. I dagens lucka kommer Manuel Ågrens kunskaper att sättas på prov i köket. Jädrar. Jag är ju gluten så det här blir svårt. Ja, vad ska man göra? Jag kokar gröt tror jag. Banan, äpple tänker jag. Sen kan man slänga i en lussebulle om man vill. Ja, ibland om man är hungrig. Det blir lite mycket vatten. Kan man mer då? Kanske slänga på en sån här med. Lite grekisk yoghurt på gröten. Jag vet inte om den här är på alltså. Man kan ju göra någonting mer. Julmacka. Vi låtsas att vi har smör då. Nu. Det här tänker jag ska lägga i gröten sen då. Lite till på gröten. Släng in lite kanel i det. Vi gör en liten julmacka då. Vet du vad? Den här kan vi ta med. Bra grejer. Vi slicear upp den här lite grann. Alla har fruit salad. Så det här blir en liten fruktsallad gröt med macka. Julmacka. Det var nog gjort den här tänkte jag på. Mannegrinsgröt med julmacka.